Det här börjar locka någon. Vi får en studsa, får vi se om vi får någon mahi-mahi som är ute och leker. Det lockar alltid någon jäkel. Frågan är om man får ut den bara sen. Den är i. Så, så har ställt bromsen satt där. Det är fan nästan min favoritstund hittills. Ja, vad mysigt här. Ja? Ja. Jag missar ju när fisket åkte i. Micke är ju så eager. Han ville verkligen försöka få någon god fisk. Men jag ska gå dit och fråga om jag kan hjälpa till. För jag brukar ha ganska tid med fiske. Sån jävla krok vill jag ha. Vad sätter du på för bete nu? Jag sätter på en squid. Det de vill egentligen ha. Oj, vi har sjögräs med oss. Oj, vänta, de har trasslat in sig i varann här. Du är jätteduktig på det här. Micke, det är... kommer aldrig få någon fisk. Han har skitdåligt bete. Och han kör och kör och kör. Det kan jag säga redan nu, Micke. Ingen fisk kommer hänga på din jäkla lina. Men vi kan ju låtsas. Fråga hur det går. Har du något på kroken? Såg en fågel här igår, så här långt ute, mitt ute på havet. Såg inte du den? Nej. Du måste ha sett den. Ja, såg. Ja. Det är helt sjukt hur den kan vara så här långt ut från land. Och vilket håll ska den flyga? Gurra sa han har säkert flyger fel helt enkelt. Mm. Så jag fattar att du ser aldrig fåglar så här. Nej, vilket jag är jävligt glad för jag är ju rädd för fåglar. Jaså, vadå då? Har du haft någon äcklig erfarenhet? Ja, en gång när jag var hemma själv i Göteborg när jag var liten. Balkongen var öppen. Då är en stor jävla skata som är inne. Och den flyger ju rakt mot mig liksom. Vill gå på mig, så jag höll på att skita ner mig. Sen blev jag attackerad av en kalkon på ett zoo. Va? Du vet, med den här. Springer rakt och siffror. Ja, men den tog sikte mot mig, vet du. Jag ramlade ner bakåt i en barnvagn liksom. Jag blev ju livrädd. Så att det har varit några, och så några sådana här små grejer. Ja, men de är oberäkneliga, äckliga och näbbar och fjädrar. Nej, jag gillar inte alls. Det kommer en fågel också igen. Otroligt här ute. Kommer den bort till oss, så kommer den precis här. Jag gillar inte fåglar. Nej, du ser den attackera mig, vet du. Känner av rädslan. Mina polare visste ju det. Så när vi sitter ute på något fik liksom på sommaren eller något sånt där gjort så lägger de ju alltid du vet brödbullar, brödbitar och bullar och sånt på marken kommer de här stå ja men jag går därifrån. Det finns inte en chans. Vi har sett två fåglar på fem dagar. Men kanske en liten klenis där vi har. Själv har jag fåglar som flyger in i mitt hus. Jag är jättevälkomnande. Tar en sån här poolpinne och bara föser ut dem. Har ni någon fobi? Nej, men jag har mycket fobi för män och kvinnor som inte tar hand om sig kroppsligt. Jag tycker det är otroligt äckligt. Så man står i kön kanske på någon mataffär och så kommer det in någon jäkla lufsig man. Du vet, sådana långa naglar och tånaglar och så här. Tjocka hälar, du vet. Så jag kan bara... Tjocka hälar? Ja, men det är med sånt sprucket skinn. Kolla, där kommer en gubbe med tjocka hälar. Det är så äckligt. Har du talat som en tjock häl? På tal om illamående så har vi ju, jag hade ju lite betting på vem som skulle vinna, om det nu är en vinst. Jag börjar förstå hur du funkar nu. Gör inte du det, Micke? Jo då. Han vill vara bäst på farten. Han skulle inte kräkas, utan han röstade direkt på Nassim. Ja. Men kommer du införa din tävlingsinstinkt på dina barn? Ja, dottern har inte visat så mycket än, men min fru så är också tävlingsinriktad. Mm. Och sonen är värre än oss båda två tillsammans. Åh, nej. Så det får jobba lite och tygla. Är det han som är 12 år? Ja. Har du varit inriktad i fotbollen hela ditt liv? Började med att din pappa sa, kom igen, rör på benen din latmas. Ja, jag hade en två år äldre storebror. Eller har en två år äldre storebror.
som då spelade fotboll och började med pappa som tränare och jag hängde på. Så jag var med han och spelade, men jag var ju liten för min ålder så jag fick ju mycket stryk. Ja. Men jag var extremt dålig förlorare redan som liten liksom, och ville röra, ville vinna och ville hävda mig mot dem som var 2 år äldre och sådär. Jag har växt upp i Guldeden, så en del av Göteborg. Mina föräldrar skilde sig tidigt, 6-7 år var jag. Tufft. Ja, det var tufft och vi bodde kvar, jag och min bror bodde kvar hos mamma i lägenheten. Och så träffade pappa varannan helg. Sen träffade jag ju pappa alltid via fotbollen, så det var väl också en grej att det var ju möte med pappa varje gång det var träning också, så att det blev extra tid där. Egentligen så har jag alltid haft en drömmen om att bli fotbollsproffs. Det var ju min grej liksom, det var det jag ville göra. När kände du att shit, nu är jag på G? Ja, men var det något speciellt? Ja, men lite var det ju. Sen när jag flyttade till Älvsborg 92-93 den vintern, så jag var 16. Då plockade de in alla som var som mig, kan man säga. De bästa spelarna i småklubbar. Akademilag. Ja, det blev det ju. Det var ju en ganska stor grej. Vi fick en otroligt sammansvetsad stark grupp. Och det tror jag var en del som gjorde att vi också blev framgångsrika. Både juniorlaget, men sen Elfsborg som tog sig upp i Allsvenskan igen. Mycket tack vare många duktiga unga spelare som kom upp. Men jag fick ju uppleva 2 SM-guld med Elfsborg och det var ju fantastiskt. För det var ju 45 år sedan de vann sist senast. Och ja, det här vinner i duellen. Matchen är över. Elfsborg har vunnit guld för första gången sedan 1961. Och här har ni glädjescenerna. Blir det en staty i Borås, tror du? Nej, jag har ingen staty, men de har ju, det är en sån skitcool amerikansk street painter. Aha. Och han målar ju min avbild på arenan då. Ja, det är skitcool. Åh, vad fint. Så det är jag är jättestolt över. Ja. Vad är du mest känd för i din karriär? Oj, ja, det som folk förknippar med mest är ju VM-målet 2002 mot Argentina, en frispark då som gjorde att vi fick med oss ett resultat så att vi tog oss vidare från en väldigt, väldigt svår grupp. Anders Svensson eller Henrik Larsson. Larsson fram mot bollen. Han hoppar över. Svensson skjuter istället. Ett bra skott. Och mål! I mål! Anders Svensson gör ett drömmål på Finnsberg. Och Sverige tar ledningen. Med osannolika ett mål mot dem. Och hela svenska laget ligger. Den känslan att liksom se bollen gå över. Den här blir bra. Och sen att den går in. Anders Svensson frälser Sverige i den femte. Och sen är det ju bara svart liksom. Sen minns jag ju knappt liksom. Jag bara springer. Det har man ju sett bilder efteråt liksom, frågat vad tänkte du? Inte fan vet jag. Jag var bara så jävla glad. Få göra ett mål i ett VM-slutspel. Det var ju sånt man drömde om när man var liten. Och så fick man göra det. Det är ju ett sånt minne som man alltid kommer att ha med sig såklart. 148 landskamper gjorde jag till slut. Va? Ja. För Sverige? Så, ja, så damerna, där är det några stycken som har gått över 200. Men på herrsidan så är jag ju faktiskt nummer 1 än så länge. Var är Ravelli någonstans? Wow. Ravelli 2 på 143. 143. Så vi bor ju ganska nära varandra, så det vart ju någon sånt reportage när jag gick förbi Anna. Jag tror inte han var så nöjd. Men jag har fått uppleva så otroligt mycket genom fotbollen. Sen höll jag ju på att jag var 39, det tror ju inte jag. Men vilken karriär du har haft. Ja. Och du är fortfarande ung, så nu har du familjen. Jag är ju inte så ung, Maria. Jag är ju snart 50 år, vet du. Va? Ja. Wow, vilka gener. Ja, 50 bastare. Varför är de flesta fotbollsspelarna så stiliga? Är vi stiliga? Ja. Tycker du jag är stilig? Ja. Men jag är nästan lite generad. Vill du uppleva mer äventyr så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Det gör du via den här knappen. Vi ses. Hej då!